11 command blocks här som aktiverar ett command när jag trycker på den här knappen. Det kommer ut en massa iron golems nu. Kan 11 iron golems spä på en warden? Idag ska vi göra någonting som jag kallar för leka med warden. Och jag är inne i snapshot 22W15A. Den senaste snapshoten när jag spelar in det här. Och nu spelar jag in det på en torsdag. Så det kan ju ha kommit något innan. Någon liten bugfix eller liknande. Men warden finns i den här. Vi börjar närma oss 1.19. Det finns Ancient Cities och lite grejer här. Och den här warden är ju en läskig förlur. Jag har försökt att och få fram den genom att jag sätter så här skulksensors och grejer. Så den skickar till den här skulkshrieken. När man är nere i Ancient City så ska det komma fram en warden då. Men jag vet inte. Jag vill bara, jag tänkte den enklaste grejen för att få fram den över att göra sådär. Men det enklaste grejen egentligen, det är att summona fram den. Så vi skriver slash summon warden. Då ploppar han fram. Och då tänkte jag, han kommer ju han kommer vara här. Och så ser han fiskarna. Och så vi ser, kan han spöa på fiskarna? Jag tror inte det. För att fiskarna är inte uppe vid ytan kommer på, nej. Om vi då sätter dit en summon zombie till exempel. Då borde han ju bli aspist på zombien, tänker jag. Men zombien, den fattar ju ingenting. Han simmar inte under vattnet. Han bara går, han hör fiskarna. Men där ja! Det där är en ny attack som warden har. Vilket är en Sonic Boom. Partikeleffekten heter i alla fall Sonic Boom. Så vi säger att attacken heter sig också. Så ni som inte känner till warden. Det är en läskig förlur som finns längst ner under världen. I såna här Locate Biome Ancient City. Där ska vi komma fram. Kom igen då. Ska vi komma fram. Där hittar vi den. Åh, den var ganska nära ändå, va? 172 block bort bara. Så Ancient City är en ny biom som finns under marken. Och det är där som det här spåret. Jag har gjort videos om Ancient Cities tidigare. Nu det här är ju inte riktigt sån, trodde jag. Kanske längre upp då. I alla fall, där finns warden och det är ett läskigt ställe. Warden är en blind mob som lyssnar på ljud runt omkring en och tar hjälp av såna här, som jag visade då, shrieker, skulker, shrieker och så vidare. De här aktiverar ju ljud när man går nära, så skulle jag röra mig, ställa mig här. Så säger den till att, aha, det är någon här. Det är någon jäkel här. De här skickar vidare då till skulkshrieken. Att det är någon här. Och då ska warden ploppa upp. Men jag vet inte om det funkar så enkelt här riktigt. I alla fall, den här videon handlar ju om att vi ska leka med warden. Så det är där vi ska göra nu. På olika sätt ska vi leka med warden. En grej som jag inte tänkt på är att jag vet inte hur mycket liv han har. Han har ju sjukt mycket liv, men jag vet inte hur mycket. Så om vi tar och skickar fram en warden här och puttar ner den jäken. Vi puttar ner den här bara. Hej då, hej då, hej då warden. Va? Ner med det. Det är så. Hur mycket liv har han kvar sen då? Det vet man inte. Jag kan inte se det i och för sig. Men han överlevde det där höga fallet i alla fall. Nu luktar han överallt, han fattar ju ingenting. Jag tror inte att warden kan slåss mot en warden heller. Jag vet inte ifall, för det är inte min att det ska komma fram två stycken samtidigt i och för sig. Alltså, kan man se hela häftiga de här, skitcoola. Det vi ska göra nu är att hitta en by. Sen ska vi ta en plains village här. Sen ska vi sätta in en warden i byn. Och se hur mycket det attackerar. Här uppe har vi en by då. Så vi har en iron golem här, vilket är väldigt bra. Vi tar och trycker ner en warden här. Och så ser vi då hur den här sköter sig. Nu kommer ju iron golemen här. Och gud, har de gjort om texturen på den här? Eller bara, nej, det är ju mitt resource pack tror jag. Ta bort den där va. Så. Jag tror att det är den. Jag vill ha helt original, vill jag. Så. Så. Warden är ju superstark. Även om man själv har en netherite armor, full netherite armor, med, ser du det lilla barnet här? Även om man har en full enchantad, liksom, superstark protection, så är det typ bara 2-3 slag på en så är man död. Och det som är nytt nu också är att, där är jag, Sonic Boom! Om man försöker gömma sig från warden, så, om man pelar upp sig eller gömmer sig bakom en vägg, då kör han Sonic Boom bara. Och ni ser ju hur snabb han är. Gud vad han spöar på folk. Kan vi kolla i hans huvud också? Om vi går in i spectator mode. Så högklickar vi på han. Funkar det? Där. Nu är vi warden. Så han går runt här och så hör han en massa ljud.
Och så är han pissed. Så här känns det att vara en warden. Och han är så arg på allting, jag fattar inte varför. Tänk att släppa lös en warden på riktigt. Om man råkar få med en sån här upp i en by, då är det ju kört. För de här är ju så sjukt svåra att mörda. Och själva, som sagt, tanken med warden är ju också att man ska undvika den, för att den är ju så sjukt farlig. Den är så jäkla farlig den här jäken. Högljudd, läskig, skitstark, assnyggt animerad, älskar det. Det är så snyggt. När han pissar på den där Fletcher-gubben, nu ska han få spö. Coolt. Okej, okay, då har vi alltså tittat på warden i en by, hur det känns. Jag tänkte vi skulle gå till en sån här pillager outpost, kan vi göra det? Locate pillager outpost. Det är ju ett sånt där torn som finns ute i världen där pillagers bor. Ett sånt här torn. Och här brukar ju spåna dels då en iron golem, men också en massa jäkla gubbar runt omkring. Så jag tror att de ska ploppa fram precis här. När jag är i creative mode så kommer de ploppa fram då. Så om vi då sätter en warden typ, vi slår ut här, så han kan gå igenom. Men vi skickar in han härifrån. Och så får vi då se hur går det här. Om man hör folk som låter det, precis. Ha, säger de. Man ser den här lilla partikeln som kommer från figuren han hör. Nu är han pissed. Nu är han riktigt pissed. Och de här då. Alltså det är ju ett slag så försvinner de. Så jäkla roligt. Ser du inte den här? Varför siktar du på mig förresten? Jag är ju i creative mode. Jag ska inte finnas här. Så, nu är jag borta. Okej, han siktar in sig på någon annan tror jag. Han siktar in sig på någon ko där uppe. Varför skulle du gå och slå kon istället? Han har ju inte gjort dig någonting. Du kom inte upp där, du försök. Jo, du kom upp där. Ett till experiment. Jag har satt upp lite command blocks bakom en vägg här. I en liten typ av arena. Och ni kanske fattar vad som händer här. Vi har alltså, jag vet inte hur många det är. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 command blocks här. Som aktiverar ett kommando där jag trycker på den här knappen. Det kommer ut en massa iron golems nu. Så vi har 11 iron golems som ska slåss mot en warden. Och hur starka är de här egentligen? Det ska vi se nu. Kan 11 iron golems spöa på en warden? Det verkar faktiskt som att de har en chans. Han blir ju pissed och sådär, men han slår inte så i... Okej, där. Alltså gud vad mycket liv han har. Där dog han, okej. Men hur skulle det vara om det är... Jag tror vi måste ha 3 wardens för det här, va? Så, då har jag satt upp en lite tajtare mur här med command box bakom. Nu ska vi skicka ut 11 stycken iron golems. Och 3 stycken, trodde jag. Va? Han tryckte in fel. Nu ska vi se. Där sitter den. Och du ska skicka in... Ah! Vänta! Jag såg vad som var fel! Snart! Jag kan fixa det här. Så här är det ju. Jag ska inte in... Fel redstone-signal. Vilken fail! Och så... bara för att sätta igen här. Stonebrick. Så, nu ska det funka bra. Slash, clear. Nu jäklar. Okej, nu trycker vi ut 3 stycken warden. Så när de här går på en och en på Iron Golems, då är det ju, alltså Iron Golemen har ju ingen chans. Och jag tror att 3 stycken räckte gott och väl faktiskt. Kanske skulle räckt med 2 stycken bara. Kom igen och skrik på han då. Och sista Iron Golemen, där dödade de en warden. Så 11 stycken dödade en warden. Okej, okay, vi tar bort kill... Warden! Där. Så. Kill warden. Och sen tar vi bort typ... Vi tar bort en av de här. Och så trycker vi ut iron golems. Brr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 r
Vilket onödigt test egentligen. Jag vill bara se hur starka de här är.
Vi har en stackars Aaron Golden som inte fattar någonting här borta. Jag tror faktiskt att... att två stycken räcker gott och väl. Eller? Nej, det var på fisen. Okej, då vet jag det. Experimentet är komplett nu. Nu har vi testat olika typer av fighter. Och det verkar som att 11 Iron Golems kan spöa på även två Warden. Dock inte jag med Netherite-röstning, tydligen. Okej, tack så mycket för att ni kom och kika på det här dumma experimentet. Idag har vi lekt med Warden och vi har haft jättetrevligt. Om ni har några andra tips på hur man kan leka med en Warden så skriv gärna det i kommentarsfältet. Så kanske jag tar en titt på det i en annan video. Bye!